Jag ska skriva ett uttryck för arean av en triangel i den här figuren. och Jag väljer den här triangeln här längst upp. Och Det är ju detsamma som basen multiplicerat med höjden genom två. Och höjden det är den vinkelräta höjden då mot basen. så Det är därför jag använder A och B här. Så area eh, A Multiplicerat med B dividerat med 2.